hejsan och välkomna till den näst sista delen av förspel. Idag skulle vi egentligen haft svenska landslagets videoanalytiker Uffe Nyström, men han var lite busy så det gick inte. Men vi har faktiskt en fantastisk ersättare i Lugi-tränaren och TV4s handbollsexpert Thomas Akné. Välkommen. Tack för det. Vilken tur att du var här nere och kunde gästa oss lite. Ja, det ser jag. Men du är hektiskt alltså. Ja, idag är det blir det en hektisk dag. Du har redan fixat en intervju. Ja, precis. Radion på balkongen, sen så har vi match här ikväll och sen ska jag till Kristianstad och kommentera den matchen där uppe efteråt. Sen så är det VM After Dark efter det. Sen, Shit, men kör ni det uppifrån Kristianstad eller? Ja, jag kör på länk därifrån. Aha. Precis. Johan Zanotti, hur ser din dag ut? Jag ska faktiskt till Danmark och möta ett norskt eventföretag som jag ska ha hand om nu under den här helgen. Jag är inte riktigt i samma nivå där med business, men det är ganska mycket ändå, men det är bra annars, det är skönt. Jag är utvilad. Absolut, det låter bra. Som sagt, hörni, det är ju så mycket jag vill prata om. Ska vi börja lite? Sverige möter Frankrike. Det blir astufft. Ja, vad finns det för möjligheter att Sverige ändå ska lyckas rå på de regerande världsmästarna? Alltså det ska vi egentligen inte göra i en sån här match. De är väldigt, väldigt suveräna i alla de här matcherna där de måste vinna. Jag tror inte de har tagit ut sitt max. Det finns mycket kvar att hämta, men om Sverige har en dag där man verkligen kan allt och de här spelarna som har levererat och våra stamspelare, om de är där idag och samtidigt som Frankrike inte riktigt träffar dem, så har vi goda chanser att skaka om dem. Och särskilt stödet från arenan också, publiken kan tänka mig kan lyfta lite. Absolut, det tror jag. Men vad tror vi om Oscar Kalén? Det är liksom verkligen kamp mot klockan. Alltså jag är tveksam till att han spelar, så får spelaren bara anfallas. Då blir det ju saget bakåt. De sa att de inte ville byta med långa byten mot Danmark, så att de struntade i dem helt. Jag vet inte, jag tror inte han spelar. Alltså. Men det är mycket hyrsjus i och för sig, det vet man ju. Men han lär ju behövas. Verkligen, vad tror du Thomas? Jag tror han spelar. Ja, vad skönt. Han är ju gjord av flinta, den killen, han kommer försöka. Och han har ju alltid sagt att jag kör tills jag spyr och det ska mycket till. Så att jag tror han kommer spela. Sen, om det håller eller inte, det får vi se. Men om han inte spelar så är vi chanslösa. Ja, då är det ju nästan, då är det för många avbräckningar. Ja, det går inte. Men hörni, det går ju inte. Alltså Kim Ekdahl Duré, han har ju varit verkligen stora utropstecknet och den största glädjande överraskningen i svenska laget. Och sen har båda tränarna här. Alltså... Nämnde jag inte dig inför? Jo. Ja, precis. Det gjorde faktiskt Kantaru också. Ja, härma mig. Ja, absolut. Han har ju hört vad du har sagt. Precis. Nej, men jag bara tänkte Kim Ekdahl, han har ju haft sådana fantastiska framgångar. Han är ju duktig, men har han också lite fördel av att de inte har läst på med honom riktigt, att de inte har koll eller... Är han bara så himla bra? Nej, men när vi spelar elitserien, när han spelar elitserien, så är det ju liksom fokus A för alla motståndare. Det är Kim Ekdahl Duré. Här är det en kille som de inte har sett, inte känner till, inte vet hur bra han är på stegen. Man står lite passivt på honom och ger man honom de ytorna så går det inte att hålla honom. Det spelar ingen roll om han heter Didier Dinard och väger 130 kilo. Det spelar ingen roll. Så det är klart att de underskattar honom, men jag tror fransmännen kanske har lite bättre koll på... De borde ju. Ja, de har nog sett... jag såg vilka matcher han sa att han skulle se deras förbundskapten Onesta. Så att det var de matcherna Kim har varit bra, så att de kommer nog vara... Framåt honom idag. Han nämnde ju inte Kim när han hade försnackat där. Då sa han bara Larholm och Kjellman. Intressant. Han sa inte Kim och Duré, sa han inte. Men serberna, de hade underskattat han fullkomligt. Ju. Det var du som sa det, att de hade amatören döda oss. Eller vad fan, stod tidningen. Ja. Så att det ligger mycket i det att säga. De tar inte honom på allvar riktigt. Men nu lär de ju göra det. Alltså. För mycket talar ju faktiskt för att ni tyvärr tappar Kim Ekdahl efter den här säsongen. Ja. Vad tror ni han... alltså en annan tänker jag, är han så här bra så kan han väl gå till Tyskland direkt. Men det känns som ni vurmar lite för Danmark, eller? Ja, personligen så, och det tror jag Johan håller med om, så har han mycket kvar att lära på handbollsplanen faktiskt. Mm. Hans spelförståelse måste bli mycket bättre. Hans samspel med linjer, hans samspel med hans bollsläpp och timing och kanter givetvis också. Och sen kan han bli mycket, mycket bättre bakåt. Och jag är bara rädd att om man hamnar i en för bra klubb där kraven är höga och man ska leverera och prestera direkt, så har man liksom inte tid med de här dagarna som han har ibland när det kan vara tre strymmefoul och lite skott ett par meter över mål. Och då kommer han sitta mycket på läktaren och det tror jag inte är det han behöver. Så de har inte det tålamodet där ute i de stora klubbarna. Alltså. De måste leverera. Lite lättare i mindre ligalag då. Alltså. Mm. Så
Att, ja. Och danska ligan är ju på inte sätt dålig liksom. Alltså det är... Nej, det är den inte. Så Kim Ekdahl i AG Köpenhamn kanske? AG Köpenhamn, och de tar honom ett år, så får han vara kvar ett år i Lugo och sen så tar de honom sen. Ja. Precis, det var underbart. Mm. Ja, det har varit fint. Mm. Han är, men bara en fråga till, man tänker lite, för han har ju faktiskt haft problem med sin axel. Hur viktigt är det ändå att han sköter? Alltså, för jag kan tänka mig att det är ändå någonting han måste ha med i sin träning varje dag. Liksom, för... Det kan vi ju säga väldigt svårt. Är det någonting han sköter så är det sin rehab. Det är det. Mm. Han är ju rehab-tränare, tränad får man ju säga att han är. Alltså. Han gör det noga, han gör det ordentligt. Alltså. För hans kropp ska vara perfekt alltid. Mm. Vi har gett honom tid till att göra det också. Jo, ja. Och nu är han ju med Inge Dahlberg som är specialist på det han har ont av. Mm. Så han är med honom varje dag. Så jag vet att han har kört mycket rehab här nu också på landslagets träningar. Att han har stått över träningar och bara kört rehab. Sen finns det Volta Rein. Det är ett bra tuggummi som söker. Oh, men att det inte är det långa loppet. Nej. Man kan inte bygga en karriär på Volta Rein. Nej. Nej, förmodligen inte. Då har man njure som flinta sen också. När man är jag tänkte på det. Vi ska faktiskt återkomma till matchen Sverige-Frankrike. Men innan det ska vi faktiskt passa på att flika in Zanottis handbollsskola. Så funkar det. För att man förväntar väl sig lite att Frankrike ska spela med utgrupperat försvar. Och då har ju du lite koll på hur man gör en Bogdan-rörelse med bonus. Så var det va? Ja, duktig. Yes, där satt den. Välkommen till Så funkar det. Idag ska vi prata om en rörelse som man kan använda mot 5-1 som Frankrike förmodligen kommer att spela. När man spelar mot ett 5-1-försvar så måste man jobba med att få bort centern från sin zon, det vill säga tappa sin zon och skapa och ta upp den ytan som han tappar. Och det gör man genom att göra en Bogdan-rörelse som ni numera kan. Man flyttar sig på detta hållet här. I detta läget har för detta mittningen som nu är vänstern i bollen. Och då går han, drar han sig inåt här. Får ner centern lite för att ta honom. Passar till nuvarande mittnian, förutom vänsternian. Som går i attack i den ytan här. Och då får man en så kallad bonusrörelse. Ja, det var ganska många pilar. Det är nästan rekord i pilar idag tror jag. Så att, har ni några frågor på det, gå in på vår Facebook-sida Förspel med Silvander Zanotti. Eller så bara mejla ni vanligt forspel@sydsvenskan.se. Inga konstigheter. Eller hur? Ja, det blir mycket pilar. Det känns som att vi har varit igång och allting bara sitter. Intressepil. Men i alla fall, tillbaka till Sverige och Frankrike. Nyckeldueller, är det några du ser där? Matcher i matchen, om man säger. Ja, Omar Ger Sjöstrand är absolut en sån duell. Janemir Karabatic blir också väldigt, väldigt avgörande. Jag funderade på det igår, jag vet inte vad du säger, att man ska prova att plocka bort Karabatic när man har... Både Fernandes och Akambre är rätt stora, otympliga spelare som man kanske kan få dem att göra felval eller stressa dem lite. Låter inte helt fel, ska vi vara helt ärliga. Vi hade gjort det. Ja, det hade vi gjort definitivt ens. Jag såg Fernandes som högernia, senast jag kom till honom möte, men han sköt bort ganska mycket där under hela matchen. Så han har inte kan haft procent, det kan inte vara mer än 30%. Och kan vi ligga där och tvinga till att skjuta breda utsida Fernandes så är det klockrent. Och det kan vi göra genom att punkta Karabati, så det är en bra idé. Problemet med Frankrike är att de kan ju vinna en match för att göra 20 mål. För att de har så vansinnigt bra försvarsspel. Men jag tycker ändå att man har ett glunka så att det inte riktigt har sett lika bra ut. För då är vi ändå på en hög nivå kanske. Ja, det behövs säga så bra ut. Nej, jag tror också tror att det är så. För jag har sett matcher i början när det verkligen såg bra ut. Mm. När det verkligen var nästan bättre än vad det var innan. Okej. Så att det är deras försvarsspel är omänskligt. Ja, det är fantastiskt bra. Jag vill också passa på, för du ska ju kommentera matchen där uppe i Kristianstad mellan Spanien och Danmark. Den känns också som den blir riktigt tuff, alltså den andra semifinalen. Det blir den. Den kan sluta hur som helst. Jag har sett Spanien mycket nu på lite filmer vi har sparat i. Ja, det är riktigt bra alltså. Deras första halvlek mot Island är ju... Magisk. Ja. Det är ett lag som spelar samma, det är fart och fläkt och det är mycket kontring och springer mycket. Och får ett lag en flyt så kan de sticka med 5-1 på 4 minuter liksom. Kan man snabba mål och då får de ett ryck alltså. Så det gäller att få det rycket, vilket lag som får det först tror jag. Ja, många om inte Spanien tar den alltså. Alltså det känns ju inte helt säkert i alla fall. Jag pratade med Lars Christiansen igår och han var inne på lite att det var den danska bredden som skulle räcka till seger, att de kunde gå runt på fler spelare. Men Spanien har väl också ganska bra bänk? Spanien har en jättebra bänk. De har också kanske inte den bredden på kantspelarna som Danmark har, men på 9 meter har man mycket bättre bredd. De har fantastiskt bra högersexer. Ja, det har de. Magiskt.
Sen har de målvakten. Det känns en fördel dem i målvaktsspelet, är det inte det ändå? Spanien, ja. Starbik, ja. Båda målvakterna är egentligen bättre än Landin, skulle jag vilja säga. Ja, och Landin har ju inte riktigt, alltså han har ju stängt igen någon halvlek och varit magisk så, men han har ju också ibland tagit tid på sig att komma in i matcherna. Och precis, men Claes menar att hans formkurva är, den ska toppa nu. Vi hoppas att Claes har rätt. Ja, det får vi hoppas på. Ja, det får vi hoppas. Säger jag som har följt danskan hela. Ja, precis. Jag gillar Spanien. Heidi! Ja! vad tror vi då? Vilka tror vi möts i finalen på söndag? Jag tror Danmark och Sverige möts i bronsmatchen och Frankrike och Spanien i finalen. Mm. Ett medium har ju sagt det i Danmark nu, hörde jag från Inside. Ja. En bläckfisk? Nej, en sån här riktigt medium som har hållit på med och haft rätt även med danska fotbollslandslaget och så nu. Hon säger att Sverige och Danmark ska mötas igen fast i en bronsmatch. Mm. Så att, Hon har inte tippat något resultat? Nej, det vet jag inte. Det hade ju varit läge liksom, gå in. Kan man betta för lite? Ja. Nej, det har de inte. Medium säger det, vi får se. Ja. Usch, jag hoppas hon har fel. Ja, precis. Faktiskt. Det hade varit trevligt med något nordiskt lag faktiskt i finalen. Ja. Hörrni, alltså det har ju ändå varit en framgång som man inte riktigt har kunnat räkna med. Alltså just att Sverige har gått så bra. Hur ska man nu förvalta det här liksom, handbollshypen som ändå har blivit? För det måste vi göra nu. Vi kan inte ha så en damperiod på 10 år som vi inte har känt en hacka på. Alltså Sverige med alla de vidunderliga framgångar vi hade under 90-talet och början av 2000-talet och hur man bara satt och rullade tummarna och inte gjorde någonting om det här, la ifrån sig allt ansvar på att tjäna pengar till förbundet, det är ju katastrof. Det är katastrof faktiskt. Mm. Om man ser Danmark nu som bara några dagar innan VM skriver sponsoravtal på 18 miljoner förbundet och nu kommer Sverige göra en vinst på det här mästerskapet, det kommer bli en vinst på 10 miljoner, de pengarna behövs ju. Till att anställa tränare, talangutveckling, individuell teknikutveckling och hälsanställa förbundskaptener, både på dam- och herrsidan. Så att det ligger ett jättestort ansvar. Jag tror att det är dags att låta andra göra det än de som har gjort det flera gånger. Länge. Ja, det har de gjort. Att man lägger ut eller att man anställer folk som verkligen kan skaffa sponsorer. Men hur viktigt är det också att få med Stockholm i det här? För det känns ju, det är väldigt stort här nere och lite på landsbygden eller vad man ska säga. Men hur viktigt är det ändå att få med? I Göteborg har ju också, det är ett stort fäste. Men Stockholm är ju lite, alltså, vi skulle behöva med dem, eller är det inte så? Jo, det kan man ju tycka, men samtidigt så då måste man vilja vara med på tåget också, kan jag tycka. De verkar inte vilja vara med så speciellt mycket. De vill inte med VM, de vill ha finalen bara. Vill de ha där uppe, liksom ingenting annat och så. Så jag vet inte riktigt om jag... Visst är de viktiga att ha med det, men de måste ju vilja själv någonstans. Alltså. Jag tänker bara på genomslagskraft i media och sådär. Hade det stått om man hade varit med, då hade det varit större på något sätt. Det är jätteviktigt. Jag vet, det är jätteviktigt, men... Så att man skulle behöva bygga en ny hall i Stockholm också, eller bygga fler hallar. Handbollshallen. Mer handboll. Ja, så Eriksdalshallen är ju... Den är K-märkt och kallvatten och råttor i duschen. Ja, men de skulle behövt en arena som är nästa steg i Johanneshov för dem och den fyller de inte. Vi skulle behövt en arena som tog 5-6 tusen i Stockholm mot lag som är starkt och kan profilera det laget. För det känns lite som att då blir det en helt annat intresse och tryck. Jag hörde jag tror bara det behövs nya krafter som sitter på viktiga poster i förbundet alltså, för att få igång lite. Ny kraft alltså. Men vad är det de ska jobba mest med? Är det ut mot näringslivet och få in pengar där? Eller vad är det? Hur man ska... För att bara sälja en produkt liksom. Det har de nog inte gjort. Men hur är intresset i landet? Tillväxten och så? Hur ser det ut? Alltså, så att man på ungdomssidan? Ja, det är ju jättebra. Vi har ju tagit medaljer nu på tjejsidan, juniorerna. Och... Ja, på herrsidan är det jättebra. Alltså... Ja, det kommer väldigt många bra årskullar, absolut. Jag tror Sverige aldrig ser man fyra liksom, på U21-VM och JVM. Alltså, vi är alltid med där framme. Men det är ju inte, det är för att vi har fantastiskt bra klubbar och idrottsklubbar som driver jättebra verksamhet. Det handlar inte om att förbundet utbildar spelare och så här. Det handlar inte om det. Alltså. Det vi måste börja göra. Alltså. Och sen då sponsorer får in lite större pengar. Ja, gärna. Men tar man Sveriges lag som är här nu så är vi sämst på pappret. Vi har sämst individuellt utvecklade spelare. Det går inte att jämföra med de danska kantspelarna. Eller de har på varje position är de skickligare än vad vi är. Vi är väldigt bra på att bygga lag, starka lag som har hög moral och som kämpar för varandra. Gör det man blir tillsagd att göra, liksom en lojalitet. Och det som svensk fotboll alltid har varit. Man kan spela 0-0 mot Italien, men man slår inte Luxemburg med mer än 1-0. Liksom. Så det är vi väldigt bra på. Vi behöver bli bättre individuellt sett. Och där tror jag man måste lägga resurser. Mm. Vi har ju massa för detta
duktiga spelare som skulle kunna utveckla och utbilda. Ja, det känns ju som målvakten har varit väldigt bra att och, ja. Och ta sitt ansvar och utbilda. Ja, men där har vi varit lagt mycket resurser. Jag tror vi behöver lägga det liksom, överlag runt om på. Det är nu du går in och tar tag i kantspelarna då? Ja, jag tar bara lyg. Men vi har en massa chansspelare. Steffe Löfven är hemma nu. Ja. Liksom. Alltså, det är fint man kan använda. Vad fan är chansspelare? Och de är ju så mycket, alltså, det är så mycket mer alltså, än bara att de är duktiga. Det, oh, ja. Det står för så mycket mer kan jag tänka mig. Det gör det. Gud, jag hade kunnat prata med er hela dagen, men tiden sticker iväg. Mm. Thomas, vi ses upp i Kristianstad. Ja, det gör vi. Och du kommer hänga här med norrmännen. Ja, det gör jag. Får du se om ni har fått syn på... Eller får syn jag ska på hänga med Löke i baren i kväll. Nej, han är borta. Nej. Hittar han nu i baren på Skeppsbron, skulle jag säga. Okej. Okay. Det är bra. Tusen tack för att ni kom. Tack. Och vi tackar för oss. Vi är tillbaka på söndag. Och då är det faktiskt Johan Pettersson som är här och finalsnackar med oss innan. Så missa inte det. Och nu håller vi tummarna för Sverige och Danmark inför semifinalen. Och man får vara lite sådär apatisk. Och det får man i det här programmet. Och det är bra. Vi ses på söndag. Ha det gott.